Hej och välkomna till Louis spoilar saker. Detta är avsnitt 4. Och för oss som känner mig vet att jag är en hopplös romantiker och där på dagens tema. Detta blir min topp 5 romantiska filmer och innan jag börjar med min lista så vill jag säga att jag har inte sett En kärlekshistoria och jag har inte sett Blue is the warmest color som många tycker om. Jag har dem på min väntalista. Med det sagt så kör vi igång med plats nummer 5. Plats nummer 5, Crazy Stupid Love. Där har vi Steve Carell, Ryan Gosling och Julia Moore i huvudrollerna, Emma Stone också. Det handlar om att ett par då som spelas av Steve Carell och Julia Moore. De går igenom en skilsmässa och han är helt förkrossad för det där och grejer. Och börjar gå ut på krogen då med helt opassande kläder och sådana saker. Och säga, ja, min fru har legat med en annan, min fru ligger med en annan. Så, och gör inte så mycket av det utan bara dricka. Och i klubben där, eller krogen, finns Ryan Goslings karaktär som är en ung, rik, välklädd charmör som kan få vem som helst då. Och han tycker att han verkar patetisk så han tar sig an honom då och hjälper honom att klä sig snyggt, köpa nya kläder, hur han ska prata med tjejer och grejer för att komma vidare i sitt liv då. Och på så sätt komma över sin fru. Självklart finns det andra sidohistorier och grejer så, men det är en väldigt skön romantisk film som får en att må bra och får en att tänka på vad som är viktigt här i livet. Och Crazy Stupid Love ligger på min femte plats. På fjärde plats ligger Before-trilogin, då snackar vi Before Sunrise, Sunset och Midnight, fast även en annan film, det blir en fyrlogi, eller quadrologi hur man säger. För även där så räknar jag in en film som heter Before We Go, som är en ny film. I alla fall, de första filmerna är Ethan Hawke och Julie Deppley som spelar huvudrollerna. Det utspelar sig under en kväll, första filmen, där det är så här, två främlingar träffas på tåg. Och han ska hoppa av, han vet inte vad han ska, men han hoppar av och frågar om hon vill följa med. Och hon följer med och då får man se dessa två främlingar prata om saker och under en hel kväll. Och det är långa dialoger, långa scener och grejer. Och detta är jättebra, det är väldigt bra romantisk film. Som jag vill inte avslöja någonting för man får se det. Den finns i tre delar och detta är jättebra. Allting utspelar sig som sagt under en natt under en eftermiddag också. Och sen så har vi även Before We Go som är en ny tolkning av de här filmerna som är en separat historia med andra skådespelare och det är Chris Evans Mr. Captain America som regisserar och spelar huvudrollen och samma sak där. Han är en musikant som spelar på en tågstation i New York. Han sätter på en tjej då som missar sitt tåg och grejer och de två försöker hjälpa varandra. Hennes väska bestulen, alltså hon glömmer bort sin väska och grejer så. Så hon ska åka runt i New York och leta upp hennes väska för att hon ska kunna ta sig hem och rädda sitt äktenskap då. Och även här händer en massa grejer då som är väldigt intressanta. De här två främlingarna börjar lära känna varandra mer och är med om saker så att det bildas en relation mellan de två. Samma sak som de andra filmerna. Och därför ligger denna film på min fjärde plats, Before Fyrologin. På tredje plats har vi Once, som är en väldigt, väldigt skön musikfilm. Det handlar om, det som är intressant med den här filmen är våra huvudkaraktärer, de har inga namn. De har namn, men de sägs aldrig i filmen, för de kallas för The Guy och The Girl. Det handlar om att en gatumusikant, en trubadur, som spelar på gatan och grejer för att samla in pengar. Och sen så en dag så kommer en tjej där och lyssnar på hans musik och tycker att det är bra. De två börjat, alltså träffas och börja spela tillsammans och grejer för att sen spela in ett album och så småningom. Och hela filmen utvecklas genom musiken. Allt man behöver veta kommer genom musikens texter och grejer och hur deras relation till varandra växer också. Han försöker komma över sitt ex och hon har barn och grejer och ja, jag vet inte någonting för det blir spoilers. Men i alla fall, de har sina relationer. Men tillsammans så skapar de en egen relation genom musiken. Och det är musiken som för handlingen framåt i filmen. Och detta är jättebra. Det är en väldigt, väldigt bra film. Och ja, vad ska jag säga om den här filmen? Se den. På plats nummer 2 har vi Her. En film som är regisserad av Spike Jonze.
Och i huvudrollen så har vi Joaquin Phoenix, Amy Adams och även Scarlett Johansson och några till då. Och jag vill inte avslöja för mycket om den här filmen, för ser man trailern så förstörs lite grann av den. Men i alla fall, den utspelar sig inom en trovärdig framtid där vi har Joaquin Phoenix här då, som är, han skriver dikter till folk. Alltså han skriver dikter för ett företag och skickar, alltså, personliga dikter som folk ger till sina nära och kära då. Och det är det han jobbar med. Han har gått en separation och han är ensam och grejer. Och denna filmen tänger på gränserna, typ vad definierar en relation, vad är ett förhållande. Och de gör det på ett väldigt smart sätt och väldigt bra. Och alla spelar jättebra. Det är väldigt välskrivet manus. Det är känslomässigt, man verkligen drivs in i handlingen. Och Joaquin Phoenix, han är en av våra, alltså, han är en av vår tids bästa skådespelare. Och i den här filmen, han är så briljant, han är så bra. Alla spelar jättebra, speciellt Scarlett Johansson. Men jag vill inte avslöja varför hon spelar så bra. Man måste se filmen för att förstå. Men det är en annorlunda kärleksfilm som är... Det är ingen så glad film. Det är en drama, romantisk drama kan man väl säga. Och den är väldigt, väldigt välskriven. Och den här borde ha vunnit Oscar för bästa film. Så bra i den här filmen. Och ja, jag rekommenderar absolut att ni ser Her. På första plats, självklart, så har jag Love Actually. Det går inte att ha någon topp 5-lista med romantiska filmer utan Love Actually. Här har vi den perfekta kärleksfilmen, den perfekta romantiska komedin. Det är väldigt mycket folk. Det är många som är med i filmen. Vi har bland annat Hugh Grant, Liam Neeson, Emma Thompson, Alan Rickman och många, många fler. Allting utspelar sig i juldagarna. Man får se olika människor från olika ställen runt en stad där. Hur folk gifter sig, går isär och träffar nytt folk och grejer och letar efter stora kärleken och grejer. Och det som är intressant med den här filmen, den är en julfilm, den är väldigt mysig. Den sätter stämningen på en gång, skön känsla att man vill bara se mer och mer. Och allting, alla karaktärers vägar korsas på ett eller annat sätt. Så att i slutet då så får man se att alla har en koppling till varandra. Och denna filmen är jättebra, den är välskriven. Många karaktärer, den är rolig, den är charmig och den är helt underbar. Och detta är min absoluta favorita kärleksfilm eller romantiska film. Därför ligger Love Actually på första plats. Tack så mycket för att ni tittade. Har ni några andra åsikter eller andra filmer som ni skulle vilja ha med? Skriv det i kommentarerna här nere. Titta, gilla, dela vidare. Så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!